Uppgift 17 handlar om sannolikhet över två tärningar. Vi ska studera differensen mellan tärningarnas antal prickar. Hur stor är sannolikheten att differensen blir 3? Om vi kollar på det här, så här är vi differensen blir 1. Det vill säga om vi får en 4 och en 3, då är differensen 1. Så vi ska ha differensen 3. Och här underlättar det betydligt, ja, väldigt mycket. Om man ritar upp det här diagrammet som ni har sett tidigare också. Därför att om vi kollar prickarna, till exempel den här, har ju differensen 0. Om vi får en 1 på den ena, den 1 på den andra. 1 minus 1 är 0. Så vi ska hitta differensen 3. Så till exempel, om vi har 6 på den ena och 3 på den andra. Där har vi differensen 3. Om vi har 5 på den ena och 2 på den andra. Om vi har 4, 1. Finns det någon fler? Ja, om vi har 1 och 4. Om vi har 2 och 5. Om vi har 3 och 6. Finns det någon fler med differensen 3 nu? Nej, det tror jag inte. Så alltså, sannolikheten för differensen 3 är gynnsamma. 6 stycken delat i möjliga 36. Det är lika med en sjättedel.